Hej och välkomna till oss på ICA Maxi Kalmar. Idag tänkte jag visa hur snabbkassan fungerar så ni snabbt, smidigt och enkelt kan handla hos oss. Innan vi drar igång så tänker jag besvara tre stycken vanliga frågor som vi får i snabbkassan. Många tror att man behöver ICA-kort, men det stämmer inte. Du kan betala med vilket betalkort som helst. Den andra frågan är om man måste vara medlem, och det måste man inte. Den tredje och sista frågan är hur många varor får man ha i snabbkassan. Hos oss är det 20 som gäller. För att summera, du behöver inte betala med ICA-kort, du behöver inte vara medlem hos oss för att handla här och du kan scanna upp till 20 varor. Nu sätter vi igång med snabbkassan. Innan du sätter igång så ska du trycka på skärmen och välja hur många påsar du vill ha. Idag kör vi en klassisk papperspåse. Vanliga varor är bara att scanna in som vanligt med handskannen. När det kommer till varor med vikt så är det bara att lägga dem på vågen här. Nu hittar vi bananerna på snabbval, så då trycker vi där och vips så trillar den in i skärmen. Här har vi ett par Honey Crunch äpplen. De ligger inte som snabbval, så då ska jag visa er hur man gör. Du börjar med att trycka på sökikonen och sen så skriver du in äpplets namn och sen lägger du äpplena på vågen. Undrar du något kan du alltid trycka på hjälpknappen, så kommer vi att hjälpa dig så snabbt vi kan. Om du har rabattkuponger eller pantkvitton som du vill använda så scannar du det enkelt med handskannen. Nu är det dags att betala. Och jag betalar såklart med mitt ICA-kort, men som ni vet så är det inget måste.